Nästa weekend! Det har varit med nästan alla videosen idag. Ja. Driver's Edge från, vad sa vi, 1993? 93. No network. Tom Key. Press horn. Jag tänker inte pressa någon. Strata presents. Insert. Fy fan, man måste lägga in pengar nog. Här kom automatic. Man ska nu ha en... Ja, du ska ha rätt. Ja, men varför? Det kan inte göra det. Man kan igen, man använder dem. Vilken hemska flink. Det blir inte bättre. Driver! Start your engine! Prima, han är kraftig. Kör ditt svin! Nej, nu! Nu händer det! Bonus fuel! Ja. Samma grafik som Stunt Car Racer. Stunt Car Racer, kul fortfarande. Men jag är jättebra. Jag tänkte på det häromdagen när jag körde som en 3D Amiga och 64. Fan, orkar vi det? Ja, det jag vill inte med. Är det bara att styra? Ja, då går du in i det. Bra, vänster hela tiden. Bonus fuel. Ja, nej, det var inte roligt. Kör vad det på tre kvar. Jag vet inte om han står på planen. Alltså, jag gillar att det ändå var lite rörigt. Det var inte helt kast, men jag har lite svårt för den här gamla vektorgrafiken idag när man spelar med så jävla mjuk. Bonus fuel. Ja, det är det ju faktiskt. Det gick ju bra för mig. Det var inte så svårstört. Bossäckarna är här. Fuel, då? Vad fan? Han får göra den lite ledig. Det är en sån halvliterskurka. De har fullt med bränsle. Nej, men nu har vi testat det. Jag är glad om att det gick att styra i alla fall. Där har vi.